här nu. Jätteskönt. Förutom att tropiska hettan håller på att ta livet av mig och säkert ganska många andra. Jag ska börja med att be om ursäkt för min keps. Hade haft en sån här bad hair day mössa hade jag haft den. För att mitt hår är i något katastrofläge. Trots att jag jobbar med hår så har jag ingen kontroll över det här. Jag tror att det har att göra lite med, återigen, hormoner kanske. Och kanske lite kemisk behandling som du har fått utstå genom åren. På tal om mitt jobb så har jag haft en ganska fundersam tid nu idag och lite någon månad tidigare. Om hur jag ska klara av det här att vara egenföretagare, helt ensam och samtidigt mammaledig. Mitt jobb är ju inget jobb som jag kan liksom göra hemifrån och sådär. Jag har haft det ganska tungt sen vi förlorade våra små tvillingar. För att när jag blev gravid med dem så var företaget väldigt, väldigt blomstrande. Jag hade satsat lite pengar, jobbat jättehårt hundåret. Och var som redo. Jag kände att företaget klarade av nu att jag ska vara mammaledig och sådär. Att stå och betala hyra och lite utgifter och så. Sen så hände det som hände och eftersom jag ändå fick genomgå en förlossning med tyvärr lite komplikationer som kom efter plus då en psykisk påfrestning så stängde jag salongen i 2 månader. Och det var över jul och nyår och när det är som mest inkomster för en frisör. Så jag förlorade ganska mycket pengar, väldigt mycket pengar på att förlora mina barn. En ganska makaber situation egentligen. Att inte nog med att det går ut över hela mitt psyke och mitt liv som det har gjort. Så går det också ut över mitt företag. Och det är väldigt trist att det ska bli så. Att det finns som ingen livlina för oss. Särskilt kvinnor då, som hamnar i den här situationen. Och är egna företagare. Så min buffert som jag hade jobbat upp och som jag har jobbat upp under 2 års tid är nu helt borta. Så jag funderar väldigt mycket på hur jag ska resonera. Ska jag typ vara mammaledig 2-3 månader eller ska jag verkligen satsa på det här? Att rå om mitt barn, njuta av den här tiden. Som det känns just nu med det vi har i bagaget så känner jag att familjen är fan viktigast alltså. Jobb är bara sekundärt. Nu till något lite roligare kapitel. Jag till lite materialistiska saker. Jag är inte så mycket för att kanske shoppa hur mycket som helst till vår lilla bebis innan den är så född. Med tanke på att dels har vi, min man har 2 äldre syskon som har fått barn. Och vi har vänner som har fått små barn och sådär. Så att det finns lite kläder att ärva. Sen har jag också hört att, och förstått att bebisar växer väldigt fort. Såklart i början. Så att det kanske är dumt att lägga ut massa pengar på dyra bodys när de ändå ska ha dem typ en sekund. Men i alla fall, igår efter vi hade gjort vårt ultraljud så var vi tvungna att köpa en body. Bara för att känna att nu är det kanske på riktigt. Vi köpte ingenting förra graviditeten så att vi kände att vi måste få unna oss. Och då köpte vi en liten body som ser ut så här. Tyckte den är så himla söt. Med små djur på. Och långa ärmar och mysigt tyg. Med tanke på att vårt barn är beräknat i januari så kom det att vara lite kallt och så. Det känns ofattbart nu, men då i januari kanske det är skönt med lite långa ärm. Så det här köpte vi. Sen har jag sedan tidigare sparat sen min älskade farmor gick bort. Och vi var i hennes hus och skulle rensa ut så hittade jag
bland annat den här lilla fina koftan som hon har stickat. Jag tog den då, så jag måste nu ha haft en tanke att jag ville ha ett litet barn. Och den är så himla söt. Och också perfekt kanske i januari, en liten kortare stund. Hej igen! Jag glömde ju visa min mage. Jag har ju bara gjort det en gång, så nu kommer det en lite ny uppdatering här. Här har vi då lilla kulan som växer. Så här ser den alltså ut i vecka 19. Så nu börjar det fasen vara en liten mindre kula. Vi tog ju inte reda på vilket kön våran bebis har när vi var på ultraljud. För att vi kände att det var kanske inte det viktigaste. Utan vi ville se att den var frisk. Först och främst. Men nu har jag kommit på att det finns ju massa olika knep. Som man kan kolla och gissa vilket kön det är. Till exempel har jag hört att om man är sugen på mycket salt så är det en pojke. Och har man en spjutig mage så är det en pojke eller vad det nu kan vara. Och har ni några sådana tips innestående så skriv en kommentar. Så ska jag kolla och försöka lista ut vad det är för en liten filur i min mage. Och prenumerera gärna på kanalen. Gilla inlägget och kommentera. Så ses vi nästa vecka. Nu ska vi bada. Hej då!